Tack så mycket, väldigt roligt för att komma hit. Ni får, vi skjuter upp lunchen lite grann då. Ja, så blir det. Okej. Jag ska prata lite grann om Alzheimers sjukdom och ny forskning och teknik. Och jag tar ett lite annat grepp kan man säga. Utan här kommer vi ha en sjukdom som man ska följa från det att den diagnostiseras eller knappt är diagnostiserad tills man har den på sjukhus i primärvården, tills man också i slutändan är ute i kommunen och vårdas för den här. Så att det är liksom hela biten kommer komma med. Och jag tänker bara ge några exempel lite grann vad som görs i de här lite olika delarna. Demenssjukdomarna, det finns ungefär 140 000–160 000 demenssjuka i Sverige idag. Det är lite oklart hur många de faktiskt är. Det sjuknar ungefär 20-25 000 nya personer per år. Kostnaden är ungefär 65 miljarder, framförallt i slut i den senare delen av sjukdomen. Alzheimers sjukdom är vanligast. Det finns 47 miljoner i världen med demenssjukdomar och de kommer att öka till 130 2050. Det är ett gigantiskt problem. Man har ett nytt demensfall var tredje sekund. Så att det här är liksom inte bara ett svenskt problem förstås, utan det är också någonting som i högsta grad är i världen. Det finns några små ljuspunkter. Det finns en del data som talar för att incidensen eller insjuknandet av Alzheimer och andra demenssjukdomar minskar lite grann. Kanske är det så att de preventiva åtgärder jag strax ska komma in på ändå har haft betydelse, eller har betydelse. Vad är då utmaningarna för den här sjukdomen? Jo, det är hur ska vi kunna implementera förebyggande behandling? Få in mer riskfaktorreduktion, förbättra allas hjärnhälsa, det handlar om. Vi behöver behov av förbättrad tidig diagnostik så vi kan välja eller särskilja de personer som kommer utveckla Alzheimers sjukdom från de som inte kommer drabbas. Vi kommer faktiskt också, som man ibland glömmer bort tycker jag, kunskap om den nuvarande behandlingen och hur annan sjuklighet spelar roll för de här patienterna. Likaså som det är ganska välkänt att vi har ingen sjukdomsmodifierande behandling. Vi har idag ingen behandling som kan påverka förloppet av Alzheimers sjukdom. Och det är likadant här också. De personer som redan är sjuka, hur ska vi kunna förbättra vården också av personer med framskriden demenssjukdom, med framskriden Alzheimer, de som är i våra äldreboenden, där inte minst coronakrisen nu har satt lite fokus på den här gruppen. Vad är då Alzheimers sjukdom? Det är den vanligaste demenssjukdomen. Det är en sjukdom som börjar med en smygande minnessvikt successivt. Så man får en successiv försämring av funktionsförmågan där personen till slut blir allt mer beroende av alla och i slutändan och vill hjälpa med allt. Man lever länge med den här sjukdomen. Det betyder att en patient med Alzheimer i tidigt skede ser inte alls ut som den som ett sent skede. Man lever ungefär 8-10 år. Nu identifierar vi dem även tidigare så många lever betydligt längre med den här sjukdomen. Vi vet att förändringarna finns i hjärnan många år före sjukdom, kanske upp till 20 år. Så att det är långt innan man ens får symptom. Och data från Sveden och Svenska demensregistret då, som är ett kvalitetsregister, visar att medelåldern vid diagnos, när man får en demensdiagnos, idag 80 år ungefär. Och då bor nästan alla hemma. 91% bor i eget hem. Många av dem bor ensamma. 58% är kvinnor, lite överviktiga kvinnor. Alltså med sjukdom. Och ungefär 34% har hemtjänst. Medan 70% behandlas med hjärt-kärlläkemedel, så samsjukligheten i den här gruppen är också ganska stor. Vi vet rätt lite om hur det där påverkar vården av demenssjukdomarna. Om vi då börjar med den här implementeringen av förebyggande behandling och riskfaktorreduktion så är vi ganska bra. Vi vet rätt mycket om riskfaktorer för att utveckla demenssjukdom. Kan vi hantera de här riskfaktorerna, depression, diabetes, fetma, fysisk inaktivitet etc. så kanske det är så att vi kan skjuta upp insjuknande med ungefär 30%. Och det är ju otroligt mycket om man så att säga istället för att bli dement vid 80 år skulle bli vid 85. Så här har man stora vinster att göra. Men det kanske också är så att det finns en rad faktorer här som vi fortfarande inte känner till. Lite enkelt kan man säga att det som är bra för hjärtat vad det gäller risker eller att undvika risker, det är också bra för hjärnan. Men hur ska man implementera det här? Det är inte så himla lätt. WHO har gett ut en handlingsplan för mot demens 2019, men det finns fortfarande mycket kvar att göra. Det som också är problemet är att man har, det är väldigt mycket av de här studier om risker, det är gjorda på epidemiologisk forskning, man följer befolkning och så vidare och tittar på riskutveckling. Men man har gjort ganska lite intervention, alltså studier av vad händer om jag påverkar risken i en grupp, om det förändrar någonting. Och därför så är den här fingerstudien som ju leds av professor Mia Kivipetto på KI så otroligt viktig. Därför att där gjorde man så att man har tagit 1200 patienter och delat in dem i
två grupper. Och de personerna som han använde sig av, de har en lite ökad risk att få kognitiva problem. Och då fick behandlingsgruppen kost, rådgivning, fysisk träning, kognitiv träning. Man kontrollerade riskfaktorerna lite bättre, man informerade mer. Det som Karl Johan var inne på, att man inte informerar, här informerar man ordentligt. Och sen så jämförde man då med den andra gruppen som fick regelbunden vård. Och så har man tittat då efter 2 år och då såg man att man fick en betydligt 40% förbättring av minnet i den här behandlingsgruppen. De hade också en bättre livskvalitet, bättre förmåga att klara vardagliga aktiviteter. Och drabbades också lite mindre av minskad risk för nya kroniska sjukdomar. Så det är stor effekt. Nu har den här förlängts till 7 år och upp till 10 år, så man ska följa upp de här patienterna längre, för det är viktigt att se om de här effekterna håller i sig. Och man har också startat liknande sådana här studier i hela världen. Och då är tanken att man då, det här World Wide Finger, att man då ska så att säga få ihop också data från hela världen och få enormt stora databaser och datamängder och kunna beforska. Det man har gjort är att man då, hur hittar man de här patienterna? Och här kommer ju då, kan man säga, tekniken in. Att man kan ju ha appar med riskreduktionsappar som man kan fylla i hemma när man tycker att man börjar bli lite glömsk. Har jag en ökad risk för någonting till exempel? Och sen ska det då finnas uppföljningar, vart kan jag då vända mig? Och kanske också att man också kan göra kognitiv träning i mobiler och så vidare. Det finns ju en rad sådana appar. Så mycket av det här kanske man också kan göra med hjälp av den nya tekniken. Vi tror också att, och vi vet också, vi har andra EU-studier på KI till exempel, där man har en studie där vi tänker att vi ska ha både livsstilförändringar. Vi har en grupp med tidig Alzheimer-patienter som nästan kanske knappt har några symptom. Och sen så gör man både en livsstilsintervention och sen så påverkar man också med läkemedel eller annan medicinsk intervention. Så man kommer göra både och. Och där tror vi kommer bli framtidens melodi, men det är också väldigt få studier idag som har belyst detta, men det har i alla fall börjat. Tittar man då på nästa del, som jag sa, behov av förbättrad diagnostik, för att den dag vi har en bra behandling och även de här andra behandlingarna med livsstilsuddare, så är det viktigt förstås att vi ska kunna identifiera personer som kommer att utveckla Alzheimers sjukdom från de som inte gör det. Det är gjort i Sverige, varit väldigt ledande här i delar av det, gjort väldigt mycket biomarkörforskning. Vilka biomarkörer har vi? Jo, vi kan idag med positron-PET-kamera kan vi se ett protein som heter amyloid, som är de placken som finns i hjärnan på Alzheimer-patienter. Med sån här PET-kamera. Vi kan mäta beta-amyloid i ryggvätskan, likvar, som då sänkt. Vi kan mäta tau-protein i ryggvätskan som är förhöjt. Och vi kan också titta lite grann på volymerna i hjärnan. Det som är nytt här är att vi alldeles fritt pågår, vilket är otroligt glädjande, också blodprover. Så att förhoppningsvis, som jag ser mycket fram emot, så kommer vi att kanske inom något år kunna ta ett blodprov istället som en hjälp. För att det här med likvård, vi i Sverige är otroligt bra på att ta likvårdprover och vi gör det i rutin. Utomlands gör man inte det, i Amerika blir man stämd etc. Eller det är mycket svårare i alla fall. Så att använda blodprover här skulle verkligen kunna hjälpa. Allt det här sätter dock inte diagnosen fullt ut, utan man behöver också ha en anamnes, man behöver ha testat personen kognitivt. Så att hela diagnosen kan man säga är som en sammanvägningsdiagnos. Jag tar den här som jag med. Det är därför man också har det här på Karolinska, så vad det gäller teknik så har vi fått se om man kan utveckla sådana här kliniskt beslutsstöd. Pratar vi om att tala om, eller hur? Hur man liksom då, med att man kombinerar patientdata, så jämför man med en stor databas med tidigare patienter. Och så kan systemet då ge förslag, kan det vara den här diagnosen eller den här diagnosen. Och det tror vi kan hjälpa väldigt mycket. Jag ska gå tillbaka bara. Nej, då ska vi se. Vi gör så här. Jag tänkte en annan sak också när det gällde det här med att mäta volymen av olika hjärnområden. Alzheimers sjukdom är ju inte så himla lätt. Vi tror att det är en sjukdom. Kanske är det inte det. Det finns i varje fall subgrupperingar. Här har vi 5 grupper av patienter. De har alla Alzheimers sjukdom. De har varit sjuka lika länge. De är ungefär lika, kan man säga, dåliga kognitivt. Har lika samma problem kognitivt. Men de har en helt annan, de har helt olika progression. Det här är en bra, visar effekten av hur man då med bildanalys kan titta över de här 5 grupperingarna. Så tittar man med bildanalys på och man heter inte bilder. Och sen så går man igenom och tittar på hur de här nätverken ser ut. Och det här kräver otroligt mycket datakraft och AI.
göra det. Det är också ett sätt att driva diagnostiken att längre. Ett annat som jag bara vill också säga, att man, när man tittar lite på primärvården, så det finns också lite kliniska beslutsstöd i primärvården som till exempel kvalitetsregistren då kan bidra med, därför att man ger en checklista. Hur ska man göra? Hur ska vi diagnostisera patienter i primärvården? För vi behöver också hitta dem. Och specialistklinikerna kommer inte att kunna hantera alla personer i minnesproblem, utan de måste utredas i primärvården. Och då kan man se att om man med ökad kunskap, registret kan ge ett liksom beslutsstöd eller en checklista, så visar det sig att under primär, det här är antal patienter som genomgår en basal demensutredning enligt de riktlinjer som Socialstyrelsen har tagit fram. Gör primärvården det på ett bra sätt, så när andelen som får den här adekvata demensutredningen, när de genomgår den, då blir också diagnostiken bättre, det vill säga den ospecificerade demensdiagnosen försvinner eller minskar, så man får en bättre diagnostik, och vi måste veta vad det är vi ska behandla. Det är också ett bra exempel. En annan sak som man också kan titta på, det som vi gör, det är att tillsammans med EU, vi har EU-projekt, KM-partner, det här radar, Radar AD som det heter, där man ska utveckla och utvärdera teknologi då, som kan upptäcka funktionsförsämring hos personer med kognitiva svårigheter. Och då, de har upplevt de här kognitiva svårigheter, och det här kan man då göra hemma. Man kan till exempel mäta steglängd, hur många steg man går. För kanske är det så att när man börjar få Alzheimers sjukdom, man blir lite mer passiv. Man går inte lika mycket som tidigare. Mm. Så det finns en rad sådana här fysiologiska saker man kan fundera över och titta över. Så man sover sämre till exempel. Det finns sömnappar man kan titta på. Man har också andra appar här där man låter på personer, där man kan göra dataspel. Vet, när ni ska leta, där man kanske ska leta efter speciella saker, eller man ska hitta någonting i en virtuell värld. Och vi vet att personer med Alzheimer har svårt att orientera sig. Och den här orienteringsnedsättningen, den visar sig ganska tidigt. Och då tänker man sig att kanske man med dataspel kan hitta och identifiera personer med, lite, med ökad risk väldigt tidigt. Så det här görs också, det här är ett europeiskt projekt där Sverige är med och har ett antal patienter där man då prövar de här apparna i hemmet. Vi har ett annat projekt med KTH, Karolinska, heter EA Care, där man då har en robot som man också har testat att ta med på minnesmottagning. Man ska utreda patienter, så kan det vara en robot som är med och som kan prata helt enkelt lite grann. Och också göra vissa då analyser av mental och psykologisk hälsa, och kanske på sikt att man skulle kunna använda robot för kognitiv träning etc. Så det är också sådana saker som pågår, där också dataexperter och professorer i datavetenskap på KTH behöver liksom ha mer bioinformatik. Det är otroligt många samarbeten, men väldigt viktigt. En annan sak som jag tänkt på, som jag pratat om, det är de här kvalitetsregistren, som är ju faktiskt en guldgruva för sjukvården och som Sverige ska vara väldigt stolt över att vi har. Problemet egentligen, om jag skulle önska, jag som då registerhållare för Svenska demensregistret, det är att de data man efterfrågar i registret, att det redan finns i journalen. Då skulle inte de här webbaserade registren behöva finnas, utan då skulle journalen kunna ge all data. Vi skulle också ha en journal över hela Sverige, både i regionen och i kommunen. Då skulle man så att säga kunna tanka över data och göra. Så det skulle ju vara en verkligen fin framtidsvision. Däremot är det så att de här registren är egentligen väldigt fantastiska. Sveden då, som jag leder, om man då länkar till alla andra register vi har, primärvård, patientläkning, befolkningsregister, tandhälsoregister, så kan vi få otroligt mycket information om den här patientgruppen med demenssjukdomar. Hur går det för dem om du har en demenssjukdom och sen kanske har diabetes? Påverkar det din behandling av diabetesen, eller är det tvärtom så att diabetesbehandlingen inte blir lika bra därför att du har en demenssjukdom till exempel, och tvärtom? Det finns väldigt mycket data här som vi inte vet och som man kan ta fram genom att samköra och länka data. Och Sweden har, jag tänkte säga det, det är världens största databas för demenssjukdomar. 95 000 personer har vi den med en demensdiagnos. Vi följer upp dem genom året. De finns på minnesmottagningen, i primärvården, på demensboenden och även i hemsjukvården. Men här är också inte helt enkelt hur man flyttar data mellan olika huvudmän. Om man då använder de här länkarna, man samkör med olika patient- och läkemedelsregister, då visar det sig att de aktuella mediciner som finns idag, kolinesterashämmarna som man kan ge för Alzheimers sjukdom, de kanske inte är fullt, de kanske är bättre än vi tror.
De är associerade i alla fall till ökad överlevnad, minskad risk för hjärtinfarkt och stroke. Och det är sådana data vi har fått fram nu genom att länka. Det hade vi inte aldrig kunnat få fram annars på annat sätt. Cholinesterasämmarna minskar också behovet av att använda lugnande läkemedel till exempel. Och sånt. En annan sak som är lite intressant är det här med implementering. Och du tänker att det är viktigt med implementering i högspeciella, men även implementering på alla nivåer är viktigt. Här länkade vi Sweden med tandhälsoregistret. Det visar sig när man får, här är personer med olika demensdiagnoser, det här är innan de får sin diagnos, sen får de sin demensdiagnos här. Och då går användningen, då går man dessutom att man går till tandläkaren. Så då går liksom användningen av tandvården ner. Sannolikt för att de kanske kommer bort och går dit, eller för att vi skickar kallelser och kommer ingen så följer man inte upp det. Så att det är också en sån här sak. Ja, men vi behöver ge stöd för att vi behåller kontakt med tandvården om man har en demenssjukdom. Hur kan vi göra det? Och det kan ju ge en väldigt bra livskvalitet för den här patienten. Så det är också någonting, så på den nivån är också viktigt med implementering. Det finns väldigt mycket vi kan göra som egentligen inte är någon rocket science här, eller hur? Men hur ska vi få till det? Sen då, sjukdomsmodifierande behandling saknas ännu. Det görs mycket vaccinationer här också. Det är inte bara covid-19-vacciner, men vaccinationer mot Alzheimers sjukdom. Det finns en vaccinationsstudie nu med en amyloidsubstans som heter aducanumab. Biogen, som ett företag som leder det. Där de har en del positiva data. Och nu har de ansökt om godkännande i USA. Får de det så kommer de att ansöka om godkännande i Europa också. Och därför så tror jag att om något år så kanske kan vara så att vi kommer hamna i en situation där vi har 100 000 personer med Alzheimers sjukdom som alla vill ha en vaccination. Och hur vi ska hantera det är också en utmaning. Det är dessutom en infusion. Man tar en timme så man infunderar det. Det är helt lätt. Och där kan man också fundera, kanske kvalitetsregistren kan hjälpa till med att följa upp patienter, för man behöver också följa i stor skala. Hur går det? Vad är det för biverkningar etc. Vi har också en annan svensk framtagen antikropp mot amyloid som leds av Lars Landfelt i Uppsala. Medarbetare som också har kommit ganska långt i studier och varit positiv hittills, så vi får se. Själv har jag hållit på med tillväxtfaktorer och håller fortfarande på med det, proteiner. Det finns ett brist på protein i Alzheimer-hjärnorna som heter NGF och som vi har gett genom att de passerar inte genom blod-hjärnbarriären, man måste få in det i hjärnan. Du kan ge biverkningar som man vill ha det mer lokalt. Så vi har gett via en kateter och verkligen målsatt det så att det kommer in på rätt ställe. Jag har gjort en liten studie på 10 patienter med ungefär hälften som blev förbättrade, vilket var positivt. Och det här är en väldigt invasiv teknik, men det är väl kirurgi, så det här tänker jag, det här använder man för att se hur kan jag förbättra. Kan jag hitta andra vägar in, och nu håller vi på att se om vi kan utveckla att man kan ge det via näsan och sådana saker. Men då behöver man fundera över hur man ska undvika biverkningar, så finns det sådana saker i det där. Det finns också andra saker som jag tänker också, vi behöver ju också mycket proteomics, genomics etc. Och det är det att det finns, det är inte liksom bara nervcellerna som påverkas vid Alzheimers sjukdom, blodkärlsystemet påverkas också. Hur ser de här nervcellerna, hur ser de här olika celltyperna ut? Nervceller, stödjeceller, celler i blodkärlsystemet. Vilka gener är K-avslagna? Hur ser proteinerna ut? Kan vi genom den här informationen också se till att hitta andra proteiner som vi kan använda i utredning men också i behandling? Så det här är också någonting som Alzheimerfältet verkligen behöver. Den här högteknologin, sekvensering etc. Det som vi har pratat om tidigare. Och här är vi liksom lite, kan man säga, inte riktigt lika långt fram som i cancerfältet till exempel, där vi är på gång. Precis, jag är strax färdig. Jag tänkte bara säga också bara det att eftersom det också är vi, när man kommer ut i äldreboenden de senaste åren av demenssjukdomarna så är det många som är på äldreboende. Och det är likadant där, att vi kan med ganska enkla medel data, kvalitetsdata, följa upp. Använder man strategier för bemötande till exempel? Använder vi först personcentrerad vård? Och sen borde vi kunna bli forskade bättre för att också ta reda på, blir det bättre för patienterna på det sättet om vi gör det? Och kanske också använda mer biologi och mer forskning till kommunen, och det är därför jag tog upp frågan. Det är viktigt med huvudmannen. Det är viktigt så vi kommer åt data. För kommunen har väldigt mycket sjuka personer. Och där där är det forskningen i sin linda, skulle jag vilja säga. Och kommunerna behöver också bli mer digitaliserade, bli mer vana vid data och så vidare.
Slutligen bara. Vi behöver mer forskningspengar. Jag hoppas att jag har klarat att jag tror att det är otroligt viktigt att vi får till grundforskning, som jag har varit inne på, epidemiologi, klinisk forskning och vårdforskning. Men också, och inte både till covid-19, men glöm inte bort den andra forskningen. Den är också otroligt viktig. Försök också att man undviker detaljstyra medlens användning och tillit till forskarna. Jag tror det är viktigt. Och sen som jag sa, önskar de tillgång till analysdata och hälsodata. Och också det här med samma journalsystem och att forskning över huvudmannagränserna är otroligt viktigt med lagstiftning och hur vi ska få till det här. För det här hämmar. Tack.